packar ihop så sticker vi till Varberg på Arla Kurban istället. Det låter väldigt förnuftigt. Jag har gjort upp ett lysande schema. Vi besöker fästningen, kurhotellet och så går vi på stranden där den store poeten Snoilsky skrev sina sonetter. Detta är Edvard Blom. Han är känd som den bästa arkivarien på Centrum för näringslivshistoria. Men Blom är inte bara det, utan även en stor livsnjutare. Som sådan är Blom ständigt på jakt efter god mat och dryck. I Bloms sällskap ser vi Peter Andersson, journalist och även han livsnjutare. Men inte av lika stora mått som Blom. Därför behöver han handledning och det bistår Blom gärna med. Följ med Blom och Andersson på resan genom kultur, historia och god mat. Och kanske en och annan dry martini. La pendule fait tic tac tic tic, les oiseaux du lac pic pac pic pic, glou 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 font tous les dindons, et la jolie cloche ding ding dong, mais boum, il chante Loving Bloom, au rythme de ce boum qui redit boum à l'oreille. Boum boum, ça fait toujours boum boum. Storhetstid som badort. Det började redan på 1820-talet kan man säga. Att badet blev allt viktigare och mineralvattnet minskade i viktighet. Men det var ju på 1870-talet fram till första världskriget man kan säga som den verkliga storhetstiden var. Det går ju trender i allting och det blev allt mer populärt. Man hade ju också anlagt alla de här parkerna. Det blev societetshuset hade tillkommit. Snart utvecklades naturligtvis ett stort alltså socialt liv också. Det som Povel Ramel har sagt i Sorglösa brunn. Vattnet smakar järnfilspån, snart på punch hörs mången ropa. Och så var det, man ropade på nöjen också. På somrarna förvandlades Brunnsparken till ett enda stort cocktailparty. Societeten för Stockholm och Göteborg kom med järnväg och tåg. För det var ju här som man kunde skaffa sig kontakter och kanske gifta bort sina barn. Bland många andra så kom det sena 1800-talets nationalskald Karl Snoilsky hit. Namnet societetshuset är inte missledande på något sätt. I det här fallet stämmer det väldigt bra. Oftast med societetshus så var det någonting som byggdes i mindre städer för att den lokala borgerligheten skulle ha någonstans och ha politiska möten, fester och sånt, kanske ordens tillställningar. Men här är det inte bara den lilla lokala, utan det finns ett stadshotell också. Utan här byggdes det verkligen för den stora societeten som kom in från Göteborg och ännu mer Stockholm via ångbåt och järnvägar. En tidig och flitig gäst i Varberg var biskopen och skalden Esaias Tegnér. Redan på 1820-talet reste han hit för badens skull. Det var definitivt inte för naturen och skönheten han kom. Han har skrivit om att han tyckte Varberg var den fulaste stad han sett. Då hade man ännu inte börjat plantera några träd, utan det var väldigt kalt, sand och klippor och det ansågs väldigt fult. Men fördelen var att Tegnér, han var här för han var mjältsjuk, alltså hade depressioner. Och han hade fått för sig att fula städer och fula kvinnor var oerhört nyttigt för att bota mjältsjuka. Vad erbjuder ni idag för bad i Varberg? Det vi är stolta och glada över det är att vi fortfarande erbjuder de tångbad som har funnits med oss över 100 år. Naturligtvis är det så. Thank you.
strandvrak. Skriven i Varberg 26 juli 1871. Det glimmar något på den öde stranden. Där ligger som ett fagert kvinnolik en grann galjonbild kastad i min vik. Det roar barnen. Själv gör jag sonetter. Skål. Man här var efterlängtad efter allt salt, va? Du, alltså cocktailen är ju från början, vad jag vet i alla fall, en amerikansk uppfinning. Var kommer namnet ifrån? Det klassiska alla säger är ju att det skulle vara tuppens stjärtfjädrar som är färggranna, alltså cocktail. Alltså det är nog en myt, det finns väldigt lite som talar för det. Och groggar är ju mycket äldre. Just det här att man skakar, det är ju det som är det nya, alltså, som blir stort på 20-talet. Alltså. Ja. När kom den moderna cocktailen till Sverige? Alltså man kan hitta gamla cocktailrecept, böcker från 20-talet. Svenska, där det är massa svenska recept med punch och grejer i. Och, som en favorit jag har som jag glömt namnet på, det är punch, konjak, absint. Och lite angostura tror jag också. Det låter, jag tycker det låter riktigt giftigt att dricka. Ja, jo, det är trivsamt giftigt. Skål. Men vad tyckte badläkarna om det här med nöjeslivet? Jo, det var ju problemet. Alltså, Alfred Levertin, den kändaste balneologen som det heter, han brann ju helt. Han trodde man kunde boka 800 olika sjukdomar med olika varianter av konstiga bad. Om terpentinbad, om maltbad, och oljebad och tallbarsbad och framförallt naturligtvis tångbad, lerbad och kreuznacherbad som är Varbergs tre specialiteter. Han tyckte väl inte om societetshuset? Han tyckte det var förfärligt, för han såg ju då alla de här stackars nervsjuka människorna som kom från Stockholm och Göteborg delvis, men framförallt från huvudstaden. Och det var ju det hektiska nöjeslivet som gjort dem så nervsjuka. Och därför hade de rest hit i alla tider och fick det lugnt och stilla, bo inackorderad hos någon fiskare eller något och slippa svira och dansa och festa. Och så byggs det upp lika mycket, om inte ännu mer, societetsliv här i Varberg, så de festar mer än någonsin när de kommer hit. Får man höja den allra första för Snarlski? Det får man. Tackar. Trevligt, trevligt. Här startade den här en doktor Johan Allner startade en verksamhet för skrofolösa barn. Alltså det var en tuberkulossort som fanns som satt sig på huden som väldigt många dog av och väldigt förstörda. Och han hade upptäckt att just de i Varberg som fick det här, de tillfrisknade i enormt mycket högre grad än övriga Sverige. Han visste inte riktigt varför, men han misstänkte att det hade då med havet och vatten och god kost och solbad och sånt där. Och började starta en liten verksamhet med helt egna pengar. Och en del norrländska barn kom hit som var oerhört sjuka. Och han lyckades med väldigt goda resultat, bota väldigt många. Men många dog naturligtvis, men botningsfrekvensen var mycket större. Och det var precis här där vi sitter. Och det stämmer ju väldigt bra, för vi åker ju också hit för att njuta av havsbad och kulbad och den goda luften och den goda maten. Ja, maten var nog inte så bra för de stackars mot tuberkulosa barnen, fast hälsosam kost eller inbåg i och för sig, det fanns det på programmet. Men idag är det god mat? Idag är det mycket god mat. Jag tror inte barnen fick vin från Australien. Man kan inte få allt. Men
Ja, vi har ju redan skålat för Snolski som man skulle höja en för den gode Alfred Levertin. Ja, badläkaren Levertin, ja. Han hade faktiskt en teori, han hade väldigt mycket teorier. Men han hade faktiskt en teori att havsbad var livsfarligt om man var anemisk. Var man smal och blodfattig så var det livsfarligt. Och var man fet, då var det inte farligt men det var meningslöst. För det funkade bara på att man var normalbyggd. Annars kunde inte havets vatten bota en. Det är tur att man är normalbyggd. Sverige har ju varit Danmarks traditionella arvfienden. Hej! Hej! Är ni här för att ta tillbaka Halland och Varbergs fästning, eller? Boom, il chante loving blom. Au rythme de ce boom. Boom, il chante loving blom. Au rythme de ce boom. Varför byggdes egentligen Varbergs fästning där vi är nu? Jo, det är en mycket märklig historia. En dansk greve, Jakob, blev anklagad för att ha dödat den förra kungen och blev därför förklarad fredlös. Han flydde till det här stället, han hade knappt varit i norra Halland. Det fanns inte någon boplats, det fanns ingen försvarsplats, det var liksom bara bönder. Men han flydde hit för att någonstans skulle han ju fly och det var ändå hans grevskap. Här fanns det var långt från Köpenhamn, här fanns ju ingenting av värde att bo i. Så han var tvungen att bygga både för att försvara sig, en riktig borg, och någonstans att bo, ett sorts slottsliknande då. Och då byggde han Varbergs slott. På komplicerade vägar hamnade sedan fästningen på 1300-talet i händerna på den svenska kungen Magnus Eriksson. Och Varberg blev centrum i hans rike. Men det innebär ju också att Varberg måste ha varit den tidens stora nöjescentrum i Norden. Ja, alltså man vet ju inte exakt om nöjeslivet, men man föreställer sig ju gärna att det var lite som i Hamlet eller liknande med överdådiga gästabud och banketter och stora mängder vin. Och... Vin, kvinnor och sång. Ja, furstar har ju aldrig förnekat sig. Jag kanske ska tvätta händerna här. Om hälsovårdsmyndigheterna skulle komma förbi. Varför heter det pilgrimsmusla? Jo, det är ju så att i Santiago de Compostela, heliga aposteln Jakobs grav, har ju alltid varit, eller sen tidig medeltid, den kanske allra viktigaste katolska vallfartsorten. Och det var den även i Sverige på katolsk tid. Och för att visa att man varit där, då hängde man på sig på sin mantel ett sånt här snäckskal. Jaha. Och därför långt innan det hade kommit in liksom en ätbar, själva köttet av en pilgrimsmusla i Sverige, 1000 år före eller något sånt, så hade det kommit in de här snäckskalen som symbol för pilgrimer. Och därför kallas den idag pilgrimsmusla. Så alla pilgrimer de har, de fick ett sådant här snäckskal eller plockade en snäckskal? Ja, precis. Men du som själv har gjort pilgrimsfärden eftersom du är katolik, har du också ett snäckskal hemma? Jag har också ett snäckskal. Genom århundradena så har överhögheten över Halland böljat fram och tillbaka mellan Sverige och Danmark. Vid freden i Roskilde 1658 så tog Sverige över kontrollen, men redan samma år så startade svenskarna ett nytt krig och Halland blev återigen en krigsskådeplats. Först 1679 blev Halland definitivt svenskt. Med tanke på den dramatiska historien så blir vi glada när vi ser att flottan ligger i Varbergs hamn. Redo att försvara Halland. Men när vi närmar oss fartygen, då kommer kallduschen. Hej! Hej! Är ni här för att ta tillbaka Halland och Varbergs fästning, eller? Det är vi inte, nej. Vi är här som två skoleskibe och vi har kadetter ombord. Och det är ett normalt vid uddannelsen, att vi sejlar en tur till Sverige. Men som sagt, nu kender vi jo vejen, så vi kan ikke være helt sikre, nej. Danmark har ju traditionellt två arvfiender. Det är Tyskland i söder och Sverige i norr. Så det är därför danska flottan är här? Ja, man börjar ju undra.
Eftersom Sverige historiskt sett aldrig har kunnat lita på dansken så blir vi lättare när fartygen lägger ut. Men det är skönt när man får lätta ankar och sticka ut på väljarna det blå. När vi passerar dagers bankar från fiskeflottan en hälsning vi får. Tack. Tack så hemskt mycket. Den har kokat en stund ur tomaten. Visst är det roligt med såna här konstiga blandningar, men jag måste säga att jag är så hejdlöst förtjust i vanligt, hederligt kärnapssmör. Ja. Så jag blir alltid lite besviken när de ställer fram konstiga, jobbiga, liksom, komplicerade saker man ska ha på brödet istället för tjockt lager liksom, ny kärnapssmör. Det är så gott. Men jag ska man ju vispa upp dem också och sådär, och då blir det också det blir för fluffigt och för lite smörkänsla. I Tyskland har man alltid lingonsylt till vilt. Det är ju något vi i Sverige tycker är liksom en sån här vardagsgrej man har till husmanskost. Men alltså, i Tyskland är det jättelyx för det finns väldigt, väldigt lite lingon. Jaha. Traditionellt liksom i de egna skogarna. Alltså de importerar stora mängder lingonsylt från Sverige. Är det därför det är små tyskar som vill flytta till Småland? Ja, antagligen. För lingonröda tuvor. Vi är framme vid något verkligt intressant. Nämligen den knapp som enligt myten dödade Karl den 12 den 13 november 1718. Vad vet vi egentligen om den här kulknappen? Att det sägs att en soldat vid namn Nordstjärna ska ha plockat upp kulan när den gått igenom majestätets huvud och flygit längre bort och tagit med den hem som någon form av souvenir. Men sen blivit rädd att han skulle att det skulle vara farligt, att det skulle föra något ont med sig. Och därför frågat sin bypräst vad han skulle göra och prästen hade sagt släng bort den. Och man vet ungefär var han slängde den och på 1900-talet så hittar en bonde när han ska hämta grus precis den här knappen. Chansen att det är den kulknappen är ganska hög. Och, alltså att det är den som en gång slängdes är ganska hög. Och chansen att den här historien stämmer att personer, att det var verkligen någon han tagit upp från Karl den 12 och tog hit den är väl rimlig, eller man ska säga. Mycket mer än så kan jag inte säga. Hur, men alltså, Karl den 12 sköts ju i Norge. Hur hamnade kulan här på Varbergs fästning? Jo, den första museichefen, han hette Albert Sandkläff och hade blivit anställd av vår vän Johan Almer, läkaren, och byggde upp museet. Och han kände ju till alla de här myterna och visste om till och med det här med att den skulle ha slängts ungefär det området. Så när han fick höra talas om det här blev han ju eld och lågor och lyckas då få att den här bonden donerade till honom. Vem är Albert Sandkläff? Han är kanske den absolut främsta auktoriteten på att krydda sitt eget brännvin. Han har gjort en fantastisk liten bok där han bland annat säger det att själv dricker, brännvin blir ju bättre, alltså när man kryddar sitt eget brännvin, det blir bättre om man lagrar det länge. Och han slutade med att själv dricker jag aldrig ett brännvin som inte har lagrats i minst 10 år. Det är bra för smaken och karaktären. Dixie. Och så är boken slut. Det är en liten bok, men han har inte många recept, men de är väldigt, väldigt bra. Det är genom honom jag har lärt mig att krydda enbärsbrännvin. Livet är gott. När man inte har skruffelöst TBC. Den bara fortsätter i munnen också. Min aldrig lämna. Jag tror jag kommer vakna morgon bitti liksom innan när jag går till frukost så får jag känna smaken av det. Jag beställer en flaska till frukost. Din vana trogen. Jag har ju tyvärr en elaka, grymma svenska lagen att man inte får beställa före klockan 11. Ja, på grann får man ju det numera. Vadå, har de fått någon form av avslag? Ja, dygnet runt tillstånd. De har det? Ja. Jag hade en period när jag var aktiv i extremt många föreningar.
Och det gick liksom inte, kvällen räckte inte till, så då började jag ha valberedningsmöten, kommittésmöten och sånt där, styrelsemöten, före jag gick till jobbet klockan 9. Men det kändes ju så trist när man satt åt en stor frukostbuffé och liksom sill och grejer, att inte kunna ta sig en liten jävel till. Det kändes liksom oföreningsmässigt. Det är klart, sysslar man med en ideell förening ska man ju få ta sig en liten jävel. Ja, man måste ju vara lite ideell. Liksom. Hör Blom, hur gör man kalvaross som vi sitter och njuter av? Så det är, från början är det ju alltså att man jäser äpplen. Och det man först har gjort i Normandie där kalvarossen tillverkas, det är alltså att man gör cider. I Normandie där våra släktingar befinner sig? Ja, precis. Det är det gamla vikingakungadömet i Frankrike. Där man sedan årtusenden har odlat äpplen. Och väldigt länge så jäser man dem ju bara till cider. Men sen destilleringskonsten kom till Frankrike så började man även destillera cidern. Och destillerar man cidern så blir det calvados. Alltså ett fantastiskt äppelkonjak skulle man säga. För konjak är ju destillerat rödvin och whisky är ju destillerad öl skulle man kunna säga. Och calvados är destillerad cider. Men då talar vi inte om den här svenska cidern som bara är socker och äppelessens utan verkligen om den franska rejäla cidern som har den här bruna smaken som man kallar alltså den här oxiderade. Men egentligen ska man hårdra det, sen är det en gammal vikingadryck som vi dricker. Ja, det kanske är en förenkling som blir värre än Herman Lindqvist, men det är... men det finns i alla fall kopplingar. Skål! Skål! Livet är så tjusande, så underbart rikt, brusande om blott. Det leves rätt. Glöm allt trist och vardagsgrått, allt tråkigt och fult, allt dumt och smått, så blir...